Mutant Year Zero Road to Eden är ett strategirollspel för datorer och tv-spelskonsoler, härefter kallad Vägen till Eden. Vägen till Eden baseras på första kampanjboken från det tärningsbaserade bordsrollspelet MUTANT år 0. Du kontrollerar muterade äventyrare, även kallad zonstrykare, på en postapokalyptisk jorden, och ert mål är att samla prylar för att ert samhälle, Arken, ska fortsätta frodas. Men för att överleva måste ni in i zonen, ställen som härjas av rötan, som de flesta på jorden dukat under för. Ju längre in i zonen du beger dig, träffar du nya figurer som kan slå följe med ditt sällskap. Samtidigt framträder fler faror och det ryktas om Eden, en tillflyktsort som sägs vara svaret på alla problem. Frågan är, har du vad som krävs för att kunna gå djupare dit ingen annan från Arken gått och avslöja sanningen om Eden och det förflutna? Spelet delas in i 3 delar. Första är när du stryker omkring i zonen på jakt efter prylar och artefakter. Andra är när du upptäcker hot som du antingen måste kringgå eller undanröja. Och tredje delen är när du är tillbaka i Arken och uppgraderar dina verktyg, som du köper med prylar och artefakter du hittat. Du kan även prata med den gamle, som kan avslöja mer om forntiden, allt eftersom du tränger djupare in i zonen. That's me, Mr. More Than Human, a.k.a. a mutant. I look weird to you, but hey, you look weird to me. So let's leave it at that. Spelet växlar lagomt mellan handling, utforskning och strid. Ju mer du utforskar, desto mer får du veta om världen och personerna du spelar som. Till exempel: Look at this beauty. The ancients left a lot of ugly junk behind, but once in a while you see something like this. Wonder what these buttons are for. I wouldn't touch it if I were you. I'm not kidding around. Lay off the buttons. What's up your butt? That's a bomb, all right. They used to call it a boombox. Touch that red button, and it goes boom. Don't be pretending you know what any of this crap is. We'll bring it back to the Ark and show it to Prip. Ask him what it's worth on the black market. När du hamnar i strid blir spelet turbaserat. Varje karaktär kan förflytta sig och ta ett agerande, till exempel använda ett vapen. När ett lag är klart är det det andra lagets tur, och så fortsätter det till stridigheterna är över. Att bara rusa in när det finns fler fiender än dig kommer troligen få dig dödad, så du kommer behöva agera smart för att överleva ute i zonen. Om du besegrar dina fiender får mutanterna poäng som gör det möjligt att utöka vissa färdigheter. Du kan även hitta vissa föremål som ger dina äventyrare fördelar, så du får själv bestämma om du vill försöka samla på dig så mycket prylar och artefakter som möjligt innan du återvänder till Arken. Dock finns det vissa milstolpar i spelet där du måste besegra en del fiender för att kunna ta dig vidare i berättelsen. Det finns även en utökning, Seed of Evil, som utspelar sig efter Vägen till Eden. Rent berättarmässigt håller det inte samma kvalitet som huvudspelet. Det finns även tillägget Stalkers Trials, en rad extra utmaningar som betygsätts utifrån hur du klarar av dem. Denna del av spelet har nästan enbart fokus på strid och påverkar inte huvudberättelsen på något sätt. Stalkers Trials är mer likt ett gammalt arkadspel där det viktigaste är att få så mycket poäng som möjligt. Det finns mycket som kan påverka ett spels känsla. Handling, ljud, musik, grafik, vem du spelar som, hur spelet vägleder dig vidare, ökad utmaning över tid och så vidare. Vägen till Eden lyckas med samtliga. Upplevelsen med smygandet och striderna var underhållande. Spelet fick mig att vara på tårna trots att jag spelade på normalt läge, och efter att ha spelat igenom allt tyckte jag så mycket om huvudberättelsen att jag spelade om den på svårare nivå. Vidare gillar jag att spelet gör antydningar att handlingen utspelar sig i Sverige, till exempel med svenska vägskyltar, fordon och parodier på företagslogotyper. Spelets stämning är överlag dystert, men emellanåt dyker det upp något som bryter spänningen på ett positivt sätt. Till exempel, det enda som överlevt den stora katastrofen musikmässigt, så vitt vi vet, är svenskt dansband. Jag vet inte varför, men jag finner det komiskt. I alla fall, personer som du spelar som är intressanta, och beroende på vilken karaktär du aktivt styr får du ibland olika dialoger eller information från dem. Att spela huvudberättelsen tar ungefär 12 timmar, och utökningens huvudberättelse tar cirka 3, men du kan säkert lägga ner mer tid om du vill. Så vad kan bli bättre?
Spelet finns översatt på 10 språk, men jag undrar varför speltillverkarna inte har svensk text, med tanke på vad spelet grundas på. Det är lite underligt eftersom tillverkarna till viss del är svenskar. Svensk undertext skulle dessutom göra spelet tillgängligt för fler, men jag uppskattar att det finns möjlighet att justera storleken på typsnittet. Detta gör det möjligt att se det viktigaste vad som sägs på en mindre skärm, så som en Steam Deck, eller bara för de som behöver större text helt enkelt för att kunna läsa något. Vägen till Eden är utformad så att du kan undvika vissa strider, men ibland är du tvungen att ta till våld för att händelsen ska gå vidare. Jag förstår att strid är en grundläggande del av spelet, men det hade varit kul om spelarna haft fler alternativ. Till exempel så antyder spelet på slutet att du har ett val att göra, men när allt kommer till kritan har du valet att antingen fortsätta eller så stänger du av spelet, vilket känns otillfredsställande. Även om Vägen till Eden har funnits sedan 2018 uppstår det en del buggar. Till exempel att vissa föremål inte går att hämta efter en strid, eller att föremålen inte syns ordentligt. I värsta fall behöver du spela om en hel strid för att få tag på saker. Att spela på en Steam Deck fungerar helt okej, men via Nintendo Switch har det varit en dålig upplevelse, för här finns det mer lagg och buggar, sämre grafikkvalitet samt längre laddningstider. Till exempel så gled en av mina karaktärer genom ett golv i ett våningshus när jag försökte påbörja ett överraskningsanfall i slutet av spelet. Och sedan var karaktären handlingsförlamad till striden avslutades på min Switch. Andra exempel var att spelet kraschade i slutet av original- och utökningsberättelsen, vilket fick följden att jag fick börja om från senaste sparfil. Trots detta är mitt tips att du spelar på den spelplattform du har tillgänglig, om du är intresserad av det här spelet. Så, Vägen till Eden är till för de som gillar strategispel. Spelet fångar andan av ett rollspel, samtidigt som det är sin egen grej. Tro dock inte att spelen är synonymer med varandra. Ett datorspel är lika likt ett tärningsbaserat bordsrollspel som när du ser en film baserat på en bok. För er som är intresserade av att testa bordsrollspelet finns startreglerna gratis på svenska och engelska. Se länkar nere i videobeskrivningen. I startreglerna spelar du som muterade människor. Vill du spela som muterade djur får du köpa MUTANT Genlab Alpha. Jag ska också nämna att det finns andra utökningar såsom MUTANT Machinarium som gör det möjligt att spela sånt som datorspelet inte erbjuder, till exempel robot. Är det något den här upplevelsen gjort för mig så är det att pröva det tärningsbaserade bordsrollspelet. Har du spelat det här spelet? Eller rollspelet? Dela gärna med dig i kommentarerna i så fall. Och tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Prenumerera på kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Tills vi ses nästa gång. Roger över. Roger ut. I nattens djupa mörker, i en sömnlös kavalkad, känner jag att jag vill skriva dig en rad. Om sanning, hopp och kärlek i vår nya dystra tid.